En intensiv dag här på Globala torget med fokus på Sydafrika börjar lida mot sitt slut. Vi ska ha det näst sista seminariet som vi sänder med en koppling till Palestina, apartheid och bosättarkolonialism. Vi kommer att höra Helena Lindholm som är professor i freds- och utvecklingsforskning vid Göteborgs universitet i samtal med ledarskribent Gert Gelott om den rådande situationen i Palestina och det politiska läget i Palestina och Israel. Hej. Ja, först en liten korrigering kanske. Jag var en gång ledarskribent på Göteborgsposten under många år, men nu är jag pensionerad. Och frilansskribent, jag är knuten till, jag är medlem i Svenska Palestinakommittén och jag skriver lite för tidningen etc. Jo, jag tittade efter på nätet på Göteborgs universitet för att se vad de skriver om dig. Och då står det att du är professor i freds- och utvecklingsforskning med ett specialintresse för situationen i Palestina. Och då tänkte jag, ja, vilken situation ser du i så fall i Palestina just nu? Skulle vi kunna börja där? Det är en väldigt bra fråga. Det finns ju liksom olika begrepp för att prata om situationen i Palestina. Ibland så säger man Palestina-frågan, ibland säger man Palestina-konflikten, ibland säger man den israelisk-palestinska konflikten, ibland säger man den palestinsk-israeliska konflikten med betoning på konflikt. Som att det är en situation mellan två hyfsat jämbördiga parter som på något vis kan kompromissa och förhandla med varandra. Men jag tror att det vore värdefullt för diplomatin och konfliktlösningssträvanden att ta fasta på det som sker i forskningsvärlden där man förflyttar perspektivet lite grann och pratar istället om kolonialism, bosättarkolonialism och alltså en situation som mer liknar den som rådde i Sydafrika med ett israeliskt projekt som går ut på att egentligen underlägga sig så mycket territorium som möjligt på bekostnad av den palestinska befolkningen. Det är en sorts, liksom ett annat perspektiv. Jag tror att det vore värdefullt att försöka förstå situationen utifrån det perspektivet i större utsträckning än vad som kanske görs i diplomatin. Är det ett resultat av att den pågående koloniseringen av Palestina? Att man flyttar in allt fler israeliska bosättare på palestinsk mark? Och idag är ju egentligen, det finns ju inget sammanhållet palestinskt territorium egentligen, utan jag brukar beskriva det som en arkipelag av palestinska öar i ett israeliskt ockupationshav. Jo, men det är korrekt. Ja, men exakt så. Och det handlar ju dels handlar det om alltså själva bosättningspolitiken, att liksom bosättningar utav israeliska civila, alltså medborgare, som alltså att dessa bosättningar ökar både i omfattning och i areal, hur mycket yta de tar i anspråk, men sen också i relation till exempel då den mur som omgärdar Västbanken, alla checkpoints, den fragmentering utav territoriet på Västbanken som skedde i och med Osloavtalet, att det finns ett A, ett B och ett C-område med olika grader utav palestinsk respektive israelisk kontroll, och hur den alltså israeliska kontrollapparaten skär igenom territoriet på ett sätt som gör det nästan omöjligt för den palestinska befolkningen i olika områden att bruka, att ta tillvara naturen, att komma till sina olivodlingar, att ta sig till sitt arbete, att ta sig till ett sjukhus, att utöva, att komma till släktingar, att ha sociala kontakter och relationer. Hela den logiken som skär igenom och
skär igenom och fragmentera territoriet. Vissa pratar om att det här handlar om ett mord på territorium. Liksom. I den populära debatten så brukar ju så att säga kålsupa-teorin vara ganska vanlig. Det vill säga man säger att det här är två parter. Båda parter måste bjuda till, vilja fred, göra eftergifter. Och så länge palestinierna inte vill, inte erkänner Israel, vilket de ju gör, men ändå, så länge de inte gör det de ska så kan Israel inte göra det de måste. Du sa tidigare att det här är inte en situation med två jämbördiga parter. Och det är det ju alldeles uppenbart inte. Men enligt din uppfattning, finns det överhuvudtaget någonting som palestinierna kan göra för att förbättra sin situation? Alltså jag har gärna din synpunkt på det också, men du har alldeles rätt, och det är lite grann det jag är ute efter, att den här, alltså att båda två är lika goda kålsupare och att palestinierna måste leva upp till sin del utav avtal och så vidare, blir lite alltså meningslös i en situation där vare sig den palestinska myndigheten, som man kan kritisera för en mängd olika saker, eller den palestinska befolkningen har någon kontroll eller något mandat att egentligen den palestinska myndigheten har väldigt lite mandat att utöva någon typ av statsmannaskap eller styrmekanismer eller kontroll. Eftersom styrkeförhållanden är så extremt olika och ojämlika. Det som sker nu idag, och som jag tycker om man ska liksom försöka se någonting som är positivt då, är den typ av mikromotstånd som äger rum i Palestina på Västbanken, som kan handla om till exempel sätt att försöka bruka jorden på ett hållbart sätt, försöka att ens en gång ta sig till sina jordbruksmarker, den sortens individualiserat mikromotstånd är väl det kanske som är det som är positivt. Men vad heter det, hur tänker du? Vad tror du är, vad skulle palestinierna kunna göra? Ja, som jag ser det så kan de egentligen inte göra någonting som skulle påverka Israel. Det är klart att man teoretiskt skulle kunna säga så här att palestinierna kapitulerar utan villkor och säger vi köper varje fred som Israel har att erbjuda oss. Eller det blir för fred. Alltså, ibland tänker jag på situationen för den nordamerikanska urbefolkningen som lever i reservat. Och redan idag är det ju på Västbanken så att man skulle kunna hävda att palestinierna lever i ett slags reservat. Och lyssnar man på israeliska politiker och regeringsföreträdare så är det väl ungefär dit de vill. De vill ha kontroll över hela området med så få palestinier som möjligt. Och de som finns kvar ska leva i de här små reservaten eller bantustans eller vad man kallar det. Så ja, vad kan de göra? De kan naturligtvis göra motstånd på alla sätt. Men jag tror inte det finns någonting som palestinier kan göra som kan få Israel att ändra sin politik. Jag vore jätteglad om du kunde peka på något sådant. Nej, alltså, det är alltid så här med historien att man vet, man kan aldrig liksom riktigt förutspå och förutsäga att till exempel att muren föll 1990 och så vidare, att det finns liksom, du vet. Ja, eller att Mandela blir president. Exakt, precis. Ja. Men just nu finns det liksom ingenting som pekar i någon som helst positiv riktning vad gäller Palestina, utan tvärtom. Pandemin påverkar också den palestinska befolkningen och den palestinska ekonomin i en extremt negativ riktning. Och egentligen så kanske man inte ska tänka som så att ansvaret ligger på den palestinska befolkningen, utan ansvaret kanske måste förflyttas till den internationella nivån. Och att det måste ske mycket mer utav påtryckningar från
det internationella samfundet gentemot Israel. Det ser vi inte heller någonting utav idag, utan tvärtom så är det så att Palestina-frågan blir mindre och mindre påtaglig på den internationella scenen och den internationella arenan, tyvärr. Mm. Vi kan spinna vidare på den tråden, men först skulle jag vilja berätta en sak. Häromdagen var jag inblandad i en diskussion på Facebook om Palestina, och en av mina Facebookvänner invände att på temat så här att Israel har naturligtvis en rätt att försvara sig, och det är palestinierna som står för det större våldet. Först tänkte jag så här, herregud, vad har han sovit de senaste åren? Mm. Men sen tror jag så här att det är en ganska vanlig uppfattning att palestinierna, det är de som står för våldet, det är de som är terroristerna. De angriper Israel som försvarar sig. Och jag tycker naturligtvis att detta är en Israel av världen väldigt spridd. Även bland människor som är normalt sett man kan förvänta sig lite större tankeverksamhet då. Hur ser du på detta? Alltså, vem står för det större våldet? Jo, men som vi var inne på så är det ju så att det finns ett, alltså det är ett väldigt stor asymmetri, ojämlikhet i maktförhållanden och också då vad gäller det militära våldet. Det är alldeles självklart så att utifrån mitt perspektiv att allt våld ska förkastas. Våld är oftast inte en framkomlig väg för att åstadkomma förändring. Men samtidigt går det inte att komma ifrån att det är Israel som står för det större våldet som ockupationsmakt. Det är ju ganska lätt att gå in och titta på den typen av siffror, hur många palestinier respektive israeler dödas eller skadas i militärt våld under ett år eller i en specifik händelse. Och vad innebär ockupationsmaktens inte bara militära våld utan strukturella våld? Sådant är ju ganska enkelt att titta på med siffror, tänker jag. Jag tänker ofta... Visst har du rätt i att det finns den här. Mm. Och det är lite grann det du var inne på förut också med lika goda kålsupare. Att båda parter måste agera på ett speciellt sätt. Mm. En annan underlighet i vårt språkbruk är ju det att normalt sett så betraktas ju palestinskt våld mot Israel som terrorism. Men i andra sammanhang, om vi tittar på motståndsrörelser runt om i världen, kanske inte minst motståndsrörelser i Europa under andra världskriget. Vi skulle aldrig drömma om att kalla den franska markisen eller den italienska motståndsrörelsen eller den polska motståndsrörelsen för terrorister. Och den palestinska motståndsrörelsen, de blir inte av med det här begreppet terrorister, trots att de naturligtvis har samma rätt att försvara sig mot en angripare, en ockupationsmakt, en kolonisatör, som någonsin det polska eller det franska folket hade att försvara sig mot nazismen. Hur ser du på det här konstiga språkbruket? Varför blir palestinierna inte av med anklagelsen att deras självförsvar är terrorism? Det är en jättebra fråga. Och jag tror att det handlar om, dels handlar det om att i västvärlden har vi på något vis inte riktigt trots att det har gått så många decennier kanske inte riktigt accepterat eller förstått vad den israeliska ockupationen handlar om. Att det faktiskt är en ockupation. Och därmed så erkänns inte riktigt palestiniernas rätt till självförsvar. För det finns en sån rätt i internationell lagstiftning att man har rätt till självförsvar. Sen tror jag också att det handlar en del om 11 september och hur USAs politik och alltså säkerhetspolitiska logik om ett allomfattande globalt krig mot terrorism har kunnat användas och utnyttjas av israeliska regeringar som till exempel Benjamin Netanyahu, och att
liksom skapa internationella allianser och liksom upprätthålla en idé om det palestinska motståndet som terroristiskt. Och sen så finns det ju den här stämpeln från EU till exempel gentemot Hamas och så vidare. Så att, ja. Men det är en fråga som det har många bottnar och som man behöver borra djupt i, tror jag. Kan man säga att i grund och botten handlar det om rasism? Det vill säga att israeler ser ut som vi ser ut. Och då är det lätt att associera till dem. Palestinier, araber i allmänhet ser inte ut som vi. Talar för oss främmande språk, har en för oss främmande kultur och religion. Och därför kommer rasism med mig i spelet. Jag kan inte tänka mig att grundandet av Israel hade varit möjligt annat än i en slutfasen av Europa eller av västvärldens koloniala epok. Idag vore det omöjligt, får man förmoda. Mm. Är det rasism i botten? Jag tycker att det är en jätteviktig fråga som du ställer. Och jag, alltså, om du frågar, alltså, min personliga uppfattning är att ja, det handlar om rasism. Och det handlar om det sätt på vilket västvärlden inkluderar vissa regeringar som till exempel Israel då i en sorts global kamp mot terrorism för att få stöd för den politiken och den militära logiken och så vidare. Och sen så handlar det också om, tror jag, ganska mycket västvärldens skuld gentemot Israel i förhållande till förintelsen och antisemitismen. Och den skulden har inte Europa hanterat på något annat sätt än att man ger Israel stöd i detta. Samtidigt som man också måste säga att EUs politik, de europeiska ländernas förhållningssätt gentemot Israel och Palestina skiljer sig åt. Det finns ganska stora skillnader och olikheter. Men det finns liksom inget... Det finns liksom inget erkännande i europeisk politik av den stora palestinska katastrofen, Nakban från 1948, när palestinierna tvingades fly, deras byar förintades och så vidare, som för dem är inte bara en enskild händelse utan någonting som fortgår, som pågår, och med den nuvarande israeliska bosättarkolonialismen bara är en fortsatt förlängning. Jag tror att det måste till någon typ av sådant erkännande utav den palestinska berättelsen. Du sa i början av vårt samtal att vad som behövs är att man agerar på den internationella arenan för att hävda Och det är ju lite konstigt. Ta till exempel den svenska regeringen som intensivt driver tvåstatslösningen, trots att även en svensk minister borde kunna iaktta situationen på marken och se att tvåstatslösningen är död. Plus att det är lite underligt egentligen att man kan hävda att det finns liksom markområden som är reserverade för människor av en viss religion eller så. Men hur, vi har bara lite drygt en minut kvar. Hur tycker du att vi ska agera för att, så att säga, på något sätt, både på statsnivå och på personlig nivå, driva den här internationella påtryckningarna om vi tror att det är det som kan hjälpa palestinierna? Det går inte att svara på en minut, men jag tror att det viktigaste att göra är att fortsätta vara ihärdig, hålla i frågan, lyfta den och visa på just det du säger, att tvåstatslösningen är inte, som det ser ut idag, möjlig. Den finns inte, den är bortraderad. Och istället att peka på alternativa lösningar. Det är ingenting som... Vilken är den alternativa lösningen? Ja, en alternativ lösning som många palestinier idag framhåller är att försöka titta på en stat
med lika rättigheter för båda befolkningar. Det är ju en lösning, ett alternativ som är ännu längre bort än tvåstatslösningen, ska man dock säga då. Men egentligen är det väl den enda demokratiskt acceptabla lösningen. Man måste i alla fall fundera på andra sätt att förhålla sig till frågan. Tack för att du kom till det här samtalet. Det var tack väldigt stimulerande att prata med dig. Men tack. Nu är vår tid ute, tyvärr. Det är det, ja. Vi ses. Det gör vi. Hej. Då kommer den här fantastiska dagen med fokus på Sydafrika att avslutas här på Globala torget. Men vi